Sofia Gumelius, hon är en av de coolaste och kanske också hemligaste personerna i hela Sveriges företagshistoria. Sofia växte upp i slutet av 1800-talet med en pappa som sa att kvinnor, de ska vara tysta. Men det bestämde sig Sofia för att strunta i. Så när hon var 36 år gammal så flyttade hon till Stockholm och drog igång sitt egna företagsimperium. De gjorde olika grejer till tidningar som tryckpressar och kassier och papper och färg. Och inte minst så startade hon Sveriges allra första reklambyrå.